Hej, det är 1 maj 2024, onsdag. Jag kollade bild från 21 april på den här handpumpen som jag filmade nyss. Och den låg likadant då, att den inte satt på plats, den här pumpen. Jag var osäker på det nyss när jag filmade. Men jag gick och tittade nu på Facebook, på min egen Facebook. Jag var här och fotade 21 april. Så att den var borttagen då med, eller hängde på sidan då med. Såg jag på bilden, så jag tittade på. Nu ska jag fortsätta gå. Jag vet inte vad, om jag sa sist att jag är en halv, knappt 2 kilometer och gå, då menar jag inte kvar att gå utan totalt då, och gå till helt varv. Så jag gissar på att det är kanske 2 kilometer kanske och gå runt. Jag ska gissa på knappt 2. Spontan gissning. Hej då.